Hej allihopa, välkomna till en ny video. Idag ska jag köra en storytime. Jag vill bara meddela att det här är tredje gången jag spelar in på grund av lite tekniska problem och så. Men i alla fall, jag kommer att göra den här videon nu. Jag hoppas den kommer upp. Kommer den upp så vet jag om jag har lyckats. Men jag spelade med min kompis. Och vi spelade, det här är alltså storytime. Jag vet inte om jag sa det. I alla fall, vi satt och spelade Fortnite. Och så lade jag väl när vi spelade inte så noga, men så plötsligt kom när vi går ut och på slutmötet så kommer det en man och hoppar över staketet. Jag tänkte att det var lite snabbt så det här blir inte någon video. I alla fall, han hoppar över staketet och jag och min kompis blir rädda. Och när han gör det då, eller vad ska man kalla det, så gör han att han har två tjejer. Vi ska tillägga att den här mannen var inte riktigt frisk. Och då säger han att han har två tjejer och han letar efter min trädgård. Och den här mannen hade precis suttit inne på som sjukhus för mentalsjukhus. Ja, det var inte jätteallt. Han hade satt in det där frivilligt, men han hade fått gå ut och så. Inte så noga, men i alla fall så jag och min kompis förstår direkt. Han ska inte vara här. Så vi går över till en blomsteraffär. Där särskilt jag är hos mig då, så jag känner ju de två väldigt bra. Det är ett par i 50-årsåldern. Jag känner de två väldigt bra. Så att vi går över och säger till att tjejen har ett ringer av polisen. Och då är det en man som jag känner väldigt väl. Så här följer med oss och kollar. Ja, så jag måste bara säga så. Det är så bra ord och så. Och så här kollar lite med mannen. Så att vi så säger ju den här mannen att när du säger först den mannen som jag är fredlig, alltså fredlig eller vad ska man säga, men i alla fall han är trevlig. Han känner väldigt mycket. Han säger då att du ska inte vara här. Han förklarar det för honom att du ska inte vara här. Och så. Och då börjar han och förklara då att han letar efter sina tjejer. Och då förklarade den här mannen att du ska inte vara härifrån. Du ska härifrån, men jag menar så. I alla fall, och då så började han hota. Alltså han som jag känner då. Nej, han som jag inte känner började hota, han som jag känner att de ska börja slåss. Och så plötsligt så slår han ett slag. Jag är över huvudet. På då. Justice ain't gonna dispense itself. 60 seconds remaining. Jag vet, de heter något med kiss. De där blommorna. Så att han och den flyger in i dem. Och då så går våra grannar. Sitter på fika. Och så ser den där gubben i det. Eller den där mannen i det paret. Det som händer. Så den går alltså efter. Kollar efter. Och så ser inte vi honom mer. Sen halvtimme senare. Eller 10 minuter senare. Kommer polisen. Och vi förklarar allt som har hänt. Polisen pratar jätteviktigt om det. Sen senare är det kan vara kanske 11 när det inte hände. Och lite senare så lite senare så fick vi höra att han hade alltså något loss och slått sönder fler husstak och frågat efter om död man och så. Så det var han var inte riktigt frisk. Han har gjort mycket den dagen. Men så att vi blev, det var en väldigt skrämmande händelse. Och det var inte alls kul att vara med om den, men lämna en like.
på den här storytimen. Om ni tyckte den var bra. Jag tyckte den var nice. Faktiskt. Ja, jag hoppas ni gillar att jag kör lite storytimes. Så ses vi nästa vecka. Men kanske vi kör typ en livestream i helgen. Det är förlåt för att jag har varit så inaktiv, måste jag bara säga nu också. Så ses vi. Ja, vi hörs. Hej då.